Oavsett vilken årstid som råder kan du råka ut för halt väglag. På vintern är det naturligt att vara vaksam för halkrisken, men även den varmaste sommardag kan det råda halka på vägen. Här är några av de vanligaste orsakerna till halkrisk vid andra tider på året än på vintern. I sommarvärmen kan nyanlagd asfalt bli mjuk och slirig. På hösten kan nedfallande löv tillsammans med regn göra vägen hal som en isgata. Traktorer kan dra med sig lera från åkern som gör vägbanan slirig. Oljerester på vägbanan kan göra den hal när det regnar. Vattenplaning är minst lika farlig som ishalka och kan uppstå vid häftigt regn när vattnet inte hinner rinna av vägbanan utan bildar en kil mellan däcken och vägen och gör det omöjligt att styra eller bromsa. Riskerna är störst på en sliten vägbana med djupa hjulspår i asfalten. Vintertid lurar alltid halkrisken. Även om du kör på en väg som inte känns hal finns risken alltid där. Här är några situationer som är vanliga. När temperaturen är 0-gradig blir det fläckvis halt i svackor på broar och viadukter samt på skuggiga vägavsnitt. Vid 0-gradig temperatur kan det också uppträda så kallat underkylt regn då det lätt bildas en tunn isskorpa som är mycket svår att upptäcka på vägen. Snömodd mitt i körbanan kan leda till sladd när du försöker korsa den. Halt väglag påverkar både bilens förmåga att starta och att stanna. När du ska starta på halt väglag måste du hantera kopplingspedalen mycket försiktigt. Släpp upp kopplingen mycket sakta till dragläget och dröj dig kvar där ett kort tag så att bilen kommer i rullning innan du släpper kopplingspedalen helt. Ibland kan det vara lättare att starta på 2:ans växel än på 1:ans, speciellt om du har en motorstark bil. Hur försiktigt du än kör kan du få sladd på halt väglag. Du kan minska riskerna rejält genom att se till att din bil har bra däck. Om du kör med dubbdäck under vintern får du bättre fäste, men de kan aldrig ge lika bra väggrepp som du har på sommaren. Om du får sladd ska du snabbt trampa ner kopplingen och släppa gasen samtidigt som du vrider ratten åt det håll som bakdelen sladdar. Bromsa inte. När du hävt sladden styr du återigen i vägens riktning. När du ska bromsa på halt väglag får du inte bromsa så hårt att hjulen låser sig. Då glider bilen på vägen och kan inte styras. När du bromsar på halt väglag och känner att hjulen låser sig, lätta lite på bromsen så att du återfår väggreppet. Om din bil är utrustad med ABS-bromsar låser sig inte hjulen. Därmed minskar också risken för sladd och bilen behåller sin styrförmåga under inbromsningen. Låt dig emellertid inte invaggas i falsk säkerhet bara för att du har ABS-bromsar. Riskerna ökar snabbt om du höjer hastigheten. När du ska bromsa med ABS-bromsar håller du bromspedalen hårt nedtryckt hela tiden. Du kommer att känna hur det vibrerar i pedalen, vilket är helt normalt. Blir det fel på ABS-bromsarna tänds en varningslampa på instrumentpanelen. Bilen går då fortfarande att bromsa, men hjulen kan låsa sig vid en hastig inbromsning. Vid halt väglag är det särskilt viktigt att hålla avståndet till bilen framför dig. Om den framförvarande bilen har ABS-bromsar, men inte du, kan den stanna betydligt fortare än du och då riskerar du att kana in i den.